Vecka 3 av genomspelningen av Déjà Vu. Det har gått ganska trögt tycker jag. Så vi har ju ringt in lite experthjälp. Samson Wiklund, välkommen till genomspelningen av Déjà Vu. Ja, det var fan på tiden. Ja. Jävlar vad segt det går. Ja, under de här, du har ju klagat lite. Det är typ vårt femte rum nu va? Ja, det är det nog. Det stämmer. Jag pratade med dig i telefon häromdagen, Samson. Ja. Och då säger du så här att ni missar ju massor med saker hela tiden. Du har ju tittat på de två tidigare delarna. Alltså, det är inte det att jag vet hur man ska göra. Jag bara så här, men varför öppnar ni inte den där? Varför slår du inte liket? Det är väl det första man vill göra. Slå liket? Jag vill inte röra liket. Det ser äckligt ut. Det ser vitt och äckligt ut. Nu är jag utomhus. Till höger. Spindelmannens halva ansikte. Det är också lite så här informativt. Den är till för om du skulle börja brinna. Därav namnet. Eller så är det elden som ska ta den. Eldstege. Ja. Så att elden skulle kunna sprida sig. Nu är ju... Undersök spindelmannens öga. Jag säger undersök själva brandstegen. Jag räknar med att den kommer gå sönder. Sluta. Ja, det överlever vi ju. Det överlever vi. Vadå? Då... Vänta nu, tittar vi uppåt? Ja. Eller? Jag trodde det var att det där, alltså att spindelmannen var höger väggen, men det är alltså uppåt. Hänger du med? Ser jag vet inte. Uppåt? Ja, men alltså, jag tänkte att det var en trappa. Men det är ju en trappa. Nej, men det är ju en stege. Vi står på botten av en stege och tittar uppåt. Ah! Oh shit. Ah, mitt huvud. Nu ser jag. Jag trycker det i alla fall. Nej, det kan jag inte. Nej, det kan du inte. Ja, vi kan hoppa, den är två, okej, det är två meter. Ska vi ner eller upp då? Vi ska gå in i det där fönstret. Men var det inte därifrån vi kom? Nej, du kommer nerifrån. Okej. Men. Ja, vi var i fönstret. Okej. Ja. Då försöker vi igen då. Ja. Ja, gå upp och ta. Du, din stege! Ja. Åh, så klättrar du upp. På tredje våningen, utsikten mot gatan nedanför är mycket påtaglig. Är det ett fönster där uppe nu då? Det ser stängt ut. Jag tycker vi ska prova att öppna det. Har vi inte dött någonting? Jag vet! Hur många gånger hade vi dött i Shadowgate, tredje avsnittet? Jättemånga gånger. Många gånger! Ja. Där hade ni ju facklor och skit hålla på. Jag vet. Vi blev lite yra här. Ja, det blev vi. Öppna fönster. Ja, det är öppet. Då går vi. Nu... Vet jag inte vad det där... Det där ser ut som någon som ska avrättas. Det är inte en stol som någon har suttit fastspänd i. Jo, det ser ut som en sån här stol som de har i gröna milen. Mm. Eller så är det ett rött äpple med en blå mask i. Ja. Och trasiga glasögon som de har lagt på armstöden. Ett öga där, ett öga där. Och så är det sån här mystisk papperskorgen. Pilleburkarna där, måste du titta vad det är. Pilleburkarna. De ska pilla på. Det är en tom medicinflaska med texten Sodium Pentothal. Vet inte vad var det han säger. Sodium Pentothal. Var inte det vi hade på notan? Nej, nej. Tror jag inte. Är det som är så här truth serum? Ah, kanske det är. Eller så är det avrättningsserum. Jag tror någon har blivit avrättad här. Ja. Nej, det var annan. Dietnol. Dietnolalkohol. Vad är det för alkohol? Den desinficerar. Men kan man ta de här eller? Ja, det tror jag ska göra. Jag tror du kan ta allt. Nej, men det är som precis som i Shadowgate. Du tog ju allt. Jaha. Nej. Men den var ju tom så. Dagburk två. Ja, man fick en burk i alla fall. Kolla vad den sista burken var. Har vi en burkett? Nej. Den här? Nej, men det där är ju burkett. Burk två är den i mitten och burk tre är den tredje. Man kan inte ta de här. Nej, jag bara poängterar att det var den andra du kunde ta. Jag vet inte, jag antar att det är så. Undersökstol fanns kvar. Ja, det här, nu får vi se vad det är för något. Det ser ut som en konst... Nej, det är en konstig stol. Det ser inte bara ut som det. Det finns remmar för huvud och händer. Ja. För huvudet också. Alltså, är det mer... Jag vill inte det här! Det är så jävla dumt! Jag tänker mig att det är en noir-deckare, så det här är hans syrliga kommentarer. Ja. Det är inte ostiga skämt. Aha, som vi okay. Utan det är så här.
Kanske en tandläkarstol. Säger han, fimpar sin cig och så kommer ett saxofonsolo. Och regnet smattrar mot rutan. Yes. Stenhård. Fast i min värld är jag bara dum i hela jävla. Jag ville ju ta på mig solglasögonen, men det... Men då har vi inte det. Har vi tagit på oss dem? Nej. Prio 1, på med solglasögonen. Ja, det var det... Och vi vill ju tugga tuggummi. Nu ska vi säga, ta solglasögonen. Nej, använd ska du inte. Men först måste man ta dem. Nej, det har du gjort. Vad tror du att du sysslar med? Du har ju tagit dem. Ska jag använda dem? Provar du verkligen inte det? Nej. Jaha. På mig. Ja, precis. Du kan inte ta på dem. Jag har för litet huvud. Så han, han får ont när han slår på spindelnät och hans huvud är lite för litet för vuxna solglasögon. Du får ont här! Vad är ANT för någonting? Anteckningar. Det är det du har skrivit där. Papperskorgen, vi måste kolla på den papperskorgen också. Okej. Okay. Jag tror du kommer säga att det är en ganska stor papperskorg. Nej, bara vanlig papperskorg. Den ser ju exakt lika stor ut som den är damernas. Ja. Nej, händer nu då? Hiss. Jag använder hissknappen. Ja, hör ni vad exalterad jag är. Woosh. Woosh. Så lät hissdörrarna förr i tiden. Oj, ja. Då... Jag vill ju säga gäba. Nu är frågan. Om vi går här nu. Kommer vi trilla ner i ett hisschakt och dö då? Eller har hissen verkligen kommit upp också? Testa. Dörren hade ju inte öppnats annars. Vi utgår ifrån att det är kontrollerade svenska hissar. Ja, då... I Chicago. För det här är svenska. Ja, det, ja. Varför skulle man annars gå? Annars heter det ju gä. Precis. Vi är i Chicago. Nej, vi är i Sverige. Det är svenska. Borås. Sverige, vart Chicago. Vill du... Men vad fan? Jag vill åka... högst upp. Vart vill du åka? Högst upp. Jaha. Ja, använd knapparna. Ja. Eller slå. Åh, slå! Du är bucket doing. Ja. Du trycker på den här då. Du slår på den här då. Ja! Nej, vänta. Aha, det funkar att slå. Mm-hmm. Men ja. Vi är högst upp alltså. Du kommer alltså någonstans. Okej, så vi är... Ja, precis. Då nästa då. Då är vi nästa. Ja, men där har vi varit. Ja. Har vi? Ja, och nu går vi. Vi går ut och undersöker lite grann och ser om det är... Man hade ju kunnat gett någon slags bara såhär två. Ja men ja, kolla. Nu är vi tillbaka. Har du slagit en döda människa? Har du sagt glasögonen på den döda människa? Vill du att jag ska slå den döda människa? Definitivt. Då gör jag och hissen... Okej, okay, hissen är hemlig. Ja. Okej. Okay. Gå tillbaka och åk till nästa våning. Slå människa. Nej men jag måste slå honom. Nej. Nej, det är ju ett lik. Men det vill ju man se att det händer. Lik kan... Borde inte kunna få blåmärken. Vad skulle de få blåmärken för? Eller jo, det får de ju. Tror du? I botten av ryggen. Eller efter att de har dött. Det är som, där dit blodet rinner, där får de ett blåmärke. Ja, så då kan, vi inte puckla på honom. För då kommer de se att någon har pucklat på honom. Det kommer de se ändå på att det är blunt force trauma. Jo, men de kommer ju se att någon har pucklat på honom efter att han har varit död. Ja, blunt force trauma. Du menar inte att han dog av det? Det är vad som händer. Om du slår på något så lämnar du avtryck. Nu blev det som så att den där hissen som vi kom ut ur... Ja, men den är ju hemlig. Ja, men jag gick just ut ur den. Ja, men du tappar bort den. Du är ju förvirrad. Det stod ju att den bara... Du har ju déjà vu. Jag tappar minnet. Det är ju vad det heter. Déjà vu, det är ju när man inte minns, va? Eller hur? Eller? Déjà vu? Ja. Demain-vu. Jamais-vu. Nej, déjà vu är att du upplever en sak. Igen. Ja, det är jättedumt att det här spelet heter Déjà Vu eftersom han inte minns något. Ja, ja. Det borde ju heta... Jamais Vu. Ja. Motsatsen. Just det. Gå... Upp! Ja, men jag tryckte där förut. Då gick det inte, så nu trycker jag här nere. Du ska åka hiss igen. Ja, till våning 2. Ja. Mm. Vilken jävla temposkillnad är det någon mer i rummet? Ja. Blupp! I det konstiga rummet! Ja, nu kan jag... Du måste trycka på hissen. Du ska öppna den först. Det här är så omständligt. Slå. Okej. Okay. Omständigt. Omständligt. Omständigt. Omständligt. Omständigt. Nu kommer ni prata om. Va? Det är två olika ord. Pratar du om omständigheter eller pratar du om omständigheter? Ja, han säger omständighet. Det här är omständigt. Omständligt.
Du är den enda människan jag känner som säger det. Bra! Eller nej. Jo. Slå. Två. Nu tar vi precis två här. Slå två små. Nu trycker på knappen så att den rör sig. Men att de beskriver vad som händer när man åker hiss. Ah, det brinner! Det ser ut som det. Det brinner! Nej, det är noir-belysning. Det här filmet, det här spelar jag för mer hissen. Noir än... Eller kom igen, tryck nu. Nu händer något. Ja. Jaha. Ska, det här är alltså hissdörren då? Jag antar det, för du står ju framför hissen. Ja. Så då är den neråt. Så jag backade ut ur hissen. Ja. Ja, då fortsätter jag backa då. Åh, oh, färger! Första gången det ser grönt, va? Ja. De där maskinerna i bakgrunden ser lite förvånade ut. Va fan? 777. Det är bra. Ja, ja. Ja. Men kom igen nu då. Det är ett svart kasino som de har i källaren. Alltså. Fast vi är inte i källaren. Nej. Undersök. Det måste ju vara något speciellt med... Jag ska ta den här. Det snurrar i huvudet när du tittar på rouletten. Heter det roulette sådär? Nej, det är fel stavat. Ska det vara ett U, va? Ja. Jaha, men jag tittar inte på den. Jag tittar. Ja. Prova om du kan ta något. Du. Det kan du inte. Ja, okej, du vet. Jag kan ta de här pengarna. Det kan du inte. Jag har faktiskt $20. Ja, men jo, använd lite pengar på maskinerna. Du har ju mynt. Har jag tagit dem från plånboken? Ja. Ja, du tog ut allting ur plånboken. Ja. Nej, men det ligger löst också som hade i fickan. Där mynt. Sju. Nu jävlar. Använd. Nu jävlar, nu är det spännande på riktigt. Varför har vi en minor alv? Det är mineralvatten. Han bara hänger med i minor alv. Nu. Slottmaskin. Vilken av dem? Den här har ju 777. Ja, ta den. Det rasslar i maskinen. Djuren snurrar, spänningen ökar. Men du förlorade. Okej, ska jag fortsätta? Spela upp alla. Ja, vad fan ska vi med mynt till? Oj! Ska du trycka? Nej, jag måste vänta. Verkar det som. Nej! Så undrar du om det här är slumpartat eller om det faktiskt går eller om det är förbestämt? Alltså, ska vi försöka igen? Ja, för fan. Men enligt kasinoregler så börjar man på körsbär så får man pengarna tillbaka. Får man två körsbär så man dubblar pengarna tillbaka. Fan orealistiskt. Kör den. Jag tror jag kör den till vänster också. För den är lite så gömd. Så den kanske är typ alltid, den kanske har något fel som ger för mycket vinst så ägaren vill gömma den. Men är det för att jag inte är... Ja, nu har jag inte ens mynt längre. Gud. Nu ska jag försöka pricka en direkt. Så här. Så. Nej, det går inte. Ska vi prova en gång? Ja, det är bara halv. Spela upp alla pengar. Nej! Gambling simulator. Ett mynt är allt som behövs. Ja, nu får vi inte längre. Tydligen. Va? Nej, men du klickade bara använd och sen på maskinen. Du måste använda mynt som maskinen. Ja. Yay! Nu då? Nej, 777. Ja! Ja! Tror ni det är gjort att man vinner på sista hur man gör? Ja, vi måste. Ja, vi måste slösa alla mynt. Men vi kan väl gå och växla om det skulle vara så. Speljävelen har oss. Ja. Men den fotot... Den här är ju snyggare än allting annat i spelet. Nu då? Kan jag påverka det här någonting? Det här har vi fått förut. Ja, det är bara två kvar. Ja. Det blir ju bästa spänningsmomentet hittills. Alltså, det ser ut som det är tre knappar där nere. Mm. Men jag trycker ingenting. Vad fan? Men nu är det sista. Det är då man kommer vinna. Man kanske måste hitta ett fyrklöver först eller något sånt där. Då får man tur. Mm.
Eller så hugger man av en harfot. Helvete. Nu! Nej, nu! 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 Ja! Spänningen är olidlig. 16 mynt! Jackpot är så 16. Ja! Men nu är frågan, ska vi spela upp? Nej, nu ger vi oss. 16 mynt och lite grus. Vad är det där för något? Det här? Ja. Jag ska undersöka. Mm. Det här är typ min hjärna. Som kopplar jävligt långsamt. Nej. Fan, varför tycker du? Dörr är stängd. Det är en hobbitdörr, ser ni ju. En rund hobbitdörr. Öppna stängd dörr. Okej. Stod det dörr är stängd? Ja. Varför, om jag går lite för mycket uppåt, då hamnar den nere. Det går inte att öppna. Du gissar att det inte går från det här hållet. Jaha. Så är det. Men... Ja, gå till hissen då. Jag tror vi klarar här nu, och det finns inga annat ställe att gå än hit. Nej. Och ska vi åka ner till första våningen eller nästa vecka om det är bottenvåningen? Nej, vi kan gå in i rummet tycker jag. Ska vi göra det? Okej. Okay. Jag håller inte koll på tiden så jag vet inte. Måste jag trycka på knappen igen eller nej, ser den öppen ut? Du kom ju in genom den så det klockar. Så, nu åker vi längst ner. Du är i hissen. Hade den inte varit där så betyder det att det finns någon annan i närheten. Dan, dan, dan. Det hade faktiskt varit lite läskigt. Men jag ska inte bort alla. Ja, eller så var bara en stängd. Det är en zombieapokalyps kanske. Hela stan kommer vara öde. Mm. Och han som är död där, han kommer vakna till liv snart. Ja. Ska vi gå ut? Det där säger jag ingenting om. Tittar vi ner på den där eller är det där på väggen? Jag tror den är på väggen. Du ser ju vattnet rinna. Antingen så rinner ju vattnet ut från den på väggen. Eller så är det vattnet ner på golvet som rinner ner i en brunn. Mm-hmm. Men det är ju mer vatten in i röret än vad det är utanför röret. Så jag tror att det är från röret det rinner ut. Undersök röret. Det kanske inte är ett rör, det kanske är en hatt med en rolig blå fjäder på. Mm, en musketörhatt. Oh, two dimensions. Det luktar förskräckligt av den rinnande soppan. Okej, vi vet att det inte är en hatt. Mm. Och inte vatten heller. Gå. Ska jag gå in i den? Ja. Okej. Kan jag inte bara ta den där vanliga dörren ut? Nej. Jag ska verkligen. Det luktar verkligen gräsligt här i kloakerna. Ja. Tror du man kommer träffa Turtles? Ja, det tror jag. Då kommer vi därifrån nu alltså. Fast kommer de kunna visa alla Turtles samtidigt på skärmen? Ja. Eller alla kanske kommer röda masker som back in the days. Jag håller inte koll på tiden. Är det någon som håller koll på tiden? Ja, strax. Strax. Vi tar undersök där rummet. Undersök här? Ja, precis där. Nej, okay. Inget verkar normalt. Vänster eller höger, grabbar? Det var härifrån jag kom då. Ja. Eller? Det ser ju inte duggrostigt ut. Nej, ja. Eller? Det är svårt. Här är det svårt att veta vart vi kommer. Nu har vi tre stycken val här. Nu är det politisk propaganda här. Oh! Himmel och pannkaka. Kloakalligator. Det var ju typ Turtles. Mm. Ja, inte släkt med den vanliga. Vi vill uppäta nu. Tryck. Nej. Okej. Okay. Tala. Ja. Så kan det gå. Snapp. Oh, ja. Ja. Ja, men det är ett bra ställe att pausa på. Ja. Ja. Ja, vi har kommit framåt. Ja, det har vi. Ja, lite. Tack så mycket för hjälpen, Samson. Jag gör vad jag kan. Ja. Säger Samson då. Säg, flyger iväg. Ja. Everyone gets one. Ja. Syns nästa vecka då. Ja, hej då.